Hallå och ni mig den här podden och välkomna ska ni vara till avsnitt 79 Ja men Ska vi göra den standarden verkligen? Du, du startar varje gång Ni ska, ni ska veta hur det här ser ut innan vi börjar podden ska vi ta lite bakgrund om det innan vi presenterar vilka vi är? Ehm... Uh, vill, typ, vill du komma det, någonstans nu? Då? Ja, det här med Eh, ni skulle välkomna väl in i poddstudion för att när vi sitter här och så tänker vi att men nu ska vi köra lite så här och så fightas vi alltid om vem som är mest i mitten så kommer vi fram till att det är tre stycken som kollar på det här. Men vi bråkar ändå lite om hur vi sitter och sen lite om hur det låter och sen lite om vart micken ska vara och sen lite om kaffet är varmt nog och sen om man har ätit upp och sen när man är nöjd och mm. det är mycket förberedelser som är så här små söta bara. Mm. Ja, men vi slutar helt klart. Med, typ, nu drar vi så trycker vi på play och så kör vi igång. Ja, ja. Och det här är typ nu i måndag klockan nio och du lyssnar på det här typ ja, 20 timmar senare kanske Förhoppningsvis så är det ju så och, och våran förmåga att lyckas buffra avsnitt är, är så gulliga nej, helt fucked. Men vi måste buffra nu! Nu buffra ja. vi måste vi buffra ett avsnitt måste vi buffra för att nästa vecka så är jag iväg på Mallorca och föreläser och du är uppe i, i Jokkmokk Ja, på Nordenskiöldsloppet. Ja, så att om vi inte buffrar nästa vecka så får våra kära lyssnare inte någonting att lyssna på. Nej. Och det är jätteelakt. För jag är hemma typ sen måndag någonstans och då hinner vi inte spela in veckan efter det. Och Nej. du åker nästa måndag, eller du är borta då redan. Ja, jag åker faktiskt. Det här är så jäkla roligt alltså. Vi bokade fel fler, fler flygbiljett. Mm. Så den bokades från Arlanda. Så att eh, jag åker faktiskt redan på eh, ja, på söndag för att hinna upp till flyget. Alltså, det tar nästan lika lång tid att åka tåg till flyget som att åka flyg ner till Mallorca. Det är helt galet. Ja, det här är typ inlandstransporten inom Sverige är långsam. Ja, det är långt i Sverige. Så är det långt. Men idag så ska vi inte prata om en tågresa. Vi ska prata om musik och hur det kan hjälpa dig att prestera lite bättre. Eller i alla fall om du inte är tondöv. Så vi, vi hoppar ner. Vi hoppar in i dagens avsnitt. Kan vi eh, från början, det här tycker jag är väldigt roligt. Det fick mm. jag fråga om innan jag började skriva artikeln från min kära sambo. Eh, vad jag lyssnar på. Hon vet redan, men alltså. Hon var lite så osäker, osäker. jag lyssnar på när jag springer. Men mm. alltså är. Vad lyssnar du på? Alltså musikmässigt så folk får en sån här bild om Är vi två typ teknonissar eller är vi två jazzkungar eller mm. Mm. what's your music Simon? Alltså, när det kommer till musik och träning så är jag, har jag väldigt många nyanser eh, Lika många nyanser som jag har oregelbunden skäggväxt alltså Det är klart, för att jag har, när det kommer till när maxprestationer, n repare så är det um, Disturbed eh, Alltså tung hårdrock, men gärna se alltså, och hör att de sjunger, det får inte bara vara death, dö, dödsmetall um, För att jag vill psyka upp mig liksom eh, Och jag får inte vara för mycket, för jag vill ändå ha lite teknik men ska jag som liksom köra till exempel tunga mark, tunga böj, tunga... Vad, vad det nu än är liksom, ett, två, tre rep liksom, då är det tung, tung musik som jag kan psyka eh, upp mig till kan man säga. Är det intervaller så har jag försökt med, med, med musik, alltså jag har försökt så många gånger, men jag känner mig instängd. Jag måste ha det måste vara fritt i rummet, det måste vara, jag måste höra steg jag måste höra min andning för att jag kan inte disponera kraften annars. Jag, jag inget sämre med musik. Jag får inte ut samma intervallfart och så bara, nu ska jag ha nytt nytt pers. Och så börjar jag alltid samma fart som förra passet och sen så kroknar jag alltid. Så jag har jättesvårt att prestera med musik under intervaller. Det går inte. Men när det är långsamt, distanspass, utomhuslöpning, aldrig musik för all del, jag älskar naturen. Men sitter jag inomhus, då är det podcast. Fyra timmar cykel då, då sitter jag aldrig och lyssnar på någon Någon ljudbok eller någonting som inspirerar mig och så försvinner jag vägen tanke och så den behöver jag hålla koll på då liksom, men håller jag pulsen? Och sen bara nöter jag Och då sitter jag i min egen lilla värld liksom, eller så stirrar jag på Nikos matskål Så det är tre olika nyanser liksom Men utomhus när jag springer, aldrig musik Oavsett Intensitet eller vad det kan vara. Du då? Jag tror det är något väldigt liknande faktiskt. Jag är eh, på intervaller vi börjar på det allra hårdaste. Intervaller och sånt där. Mm. Eller gymmet kan vi börja med. Då är det hårdrock. Alltså jag är likadan. Jag älskar... Äh, älskar, men jag lyssnar på också Disturbed. Bra band. Mm. Eh, Shine Down, Mustasch, eh, System of a Down. In Flames. Det tycker jag var In Flames. Väldigt fan av, mm. eh, Göteborg, for the win. Mm. Äh, har lyssnat lite på hårdare också, typ Amon Amart. Alltså lite så här. Mm, mm. Lite ett steg hårdare också. Sen kan det gå ner på lite lugnare, men oftast runt det musikspannet för att inte behöva dra alla band som finns. Men mm. i den genren. Äh, när det går på intervaller älskar jag typ filmmusik. Äh, inte techno. Det var några år sedan jag gillade techno, men äh, något sådär monotont. Men en, en melodisk slinga som går likadant. Dick, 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 typ så här. Mm. filmmusik funkar alldeles utmärkt. Går upp och ner och upp och ner. Så jag kör musik med intervaller. Jag tycker det är jätteskönt. Mm. Det blockar bort en del utav min smärta i alla fall, så jag gillar den faktorn. Långpass, chillewilly. Det här med ute och lyssna på fåglarna. Fuck it, jag lyssnar på musik. <laughs> det är så? ja, ja. ja. Ja, det är bara skröna. Man ska lyssna på fåglar. Finns inga fåglar här. Det är stenar till stan. <laughs> så det är en podcast eller en ljud. Nej, en ljudböcker har jag inte börjat med. Men all... nästan alltid podcast och något som inspirerar mig som får mig verkligen typ. Tänka ordentligt. Mm. Eh, och inte alltid. Alltså, jag körde typ 15 km i helgen. Inte en musikslinga. så att det är inte så att det är allt eller inget. Eh, jag körde 6 timmars. Utan musik för att jag glömde hörlurarna. Då sprang jag 6 timmar runt, runt på banan bana utan musik. Alltså, bara mitt egna huvud. Mm. Så att det, det behöver inte vara musik men jag, eller ljud eller någonting. Men jag tycker om det. Alltså det är bra tillfälle att slå två flugor i en smäll. Bli lite utbildad, bli lite inspirerad. Lära mig någonting. Allt du vill att veta till exempel. Den podden är jättebra. Prestera mera. Den podden. Mm -hmm. mm. Lite såhär tyngre träningssnack. Tyngre... Alltså. Jag kan lyssna på alla möjliga poddar som ändå gör någonting kul. Mm. Mm. Digitalpodden. Nej, jag köper på det. Jag så de snurrar jag på i de fallen. Helt med. Alltså så fort det är en, en oinspirerande sträcka eller nåt man gör så håller jag helt och hållet med verkligen. Alltså helt och hållet med. Åka bil långt liksom. Direkt på med podcast, direkt mm. på med någonting som gör att jag kan känna mig. inte jag sitter bredvid för då tjötar vi. Ja, då var det kört för all del. Men då är det också utbildande. Men då liksom, är det ju inte gör... podd. Ja, nu två. Ja men det är faktiskt det. Liksom. Jag känner ju ändå jag får en hel del utbildning. För jag måste ändå liksom så här utbilda dig i liksom, vad vi än pratar om. Liksom, så att du håller liksom spåret. Så. Men idag ska vi... Nu gå vi in på vad vi lyssnar på. Så nu kan vi snurra vidare. Ja, du får vara musansvarig då. Ja, jag är musansvarig. Mm. Eh, musik och musik som smärtstillande och musik eh, som prestationshöjare. Kan vi väl säga. Mm. Vi kan ju gå in där. Jag började lite på den här artikeln om att vi tidigare som en fortsättning på vår tidigare artikel om köld och smärta. Vi har en artikel om att is och sånt där och hur det fungerar. Och där är det faktum att när du springer hårt, du tycker det är skitjobbigt. Du får lite såna här mekaniska smärtreceptorer. Du har central smärta för att det allmänt är allmänt där din kropp tycker att det här är så jäkla jobbigt. Det här är smärta. Sluta lägg av, bort, gå och lägg dig. Och det är den här de här små receptorerna vi vill säga åt. känner inte det här. Du ska inte känna smärtan. Lägg av och då försöker vi då att aktivera andra eh, receptorer. För det faktum är om jag ska snabbt försöka förklara det här så kommer smärtan sig från benen. Allting går upp i ryggmärg, centrala vägen, upp i hjärnan. All smärta tolkas upp i hypotalamus, om jag inte minns helt fel, på samma typ centra. Och här finns receptorer för köld Alltså Aj kallt, aj varmt eh, Här finns receptorer för mekanisk smärta eh, Och eh, ja, men alla mm. möjliga olika nosiga receptorer, smärta för att mm. ja, men, jag, aj, jag, fick en, jag fick en smäll. Typ. Precis, precis, men, men liksom, Hur mycket en muskel är sträckt liksom? Alla de här mm. olika liksom, varianterna. Vi har ju små Sensoriska utskott egentligen i muskelfibern liksom. Alltså när du kan inte Kasta ut din arm så att det liksom du du knäcker armbågen utan så fort muskeln sträcker fort så har du vad är? det, det Golgi som säger mm, till? Tror jag? Muskelspindlarna i som muskelspindlarna för i. ihop och Golgi senorgan. Liksom. Precis, när typ, det är för mycket sträck i senan. Mm. Så att muskeln är på väg att brista, alltså senan släpper från skelettet. Mm. Då säger de här till att sluta, så då inhiberar de din muskelkontraktion så du inte kan ta i mer. Precis. För att skydda muskeln från att slitas av från skelettet. Mm. Så det finns ju en del här som Tommy försöker säga. Alltså när, vi, när, vi, vi, när vi försöker hitta olika sätt för att få er att pressa lite hårdare så är det inte utan att det eh, finns en viss risk att man eh, alltså, tränar lite för hårt helt enkelt. Nej men så är det ju. Alltså... <här> för allting är ju ändå slitage på ett sätt. Ja. Och vi försöker lura kroppen hit och dit och till höger och vänster. Eller mycket lura kroppen, lura hjärnan många gånger. Mm, precis. Men det är ju för att nå det här lilla sista. Precis, man ska ta de här passen med noggrannhet Jag menar vad har jag egentligen? Ta bikarbonat Ta koffein Ta alla de här varianterna för oss att kunna effektivt Över Inte överdosera men alltså överstimulera kroppen Det är precis vad det här är egentligen Så det är ett sätt Ytterligare ett sätt. Det är att köra på den här, om man hade en gammal Volvo 240 någonting med en sån här elektronisk femte växel, den? knappen på spaken liksom. Varför försvann det? Det, här, det var bästa växeln någonsin. Ja, alltså, jag blir jätteglad när den här ja. elektronisk växel liksom ja, som bara jag... klickar på. Ja, så, tjuff, så gick den igång. Alltså det är lite den här typ, den är ja. lite en elektronisk extra det är, som, det är den vi försöker komma åt hela tiden. Precis, precis. För oss som eh, körde 80 talsbilar bilar. Mm. Mm. Men hur funkar det? För du, du, du direkt så plockar du en liten studie här Musik och intervaller och då var det från 20 stycken deltagare som fick sin egen självvalda musik mm. Och vad skulle de här individerna göra? För det här är så vidrigt. det ja, De skulle för du alltså. köra fyra stycken Wingate och Wingate mm. är snabbt förklar, vi har gjort det här tidigare. Men det är, du sitter på en testcykel Du har ett tämligen bestämt RPM mm. Du kör på det här det finns olika intervaller. Jag vet inte vilken som är den exakta. Det finns en där du ska köra all out. Och det mm, finns en given. Jag tror den mest korrekta är all out. och skiter man i RPM Men tror du det? Ja, i alla fall, jag pratade med Sebastian Edman på K Ja, han KI. borde ha bättre koll Alltså han sa att de här, vi körde ofta som en typ fasta kadenser. Mm. Det här rullar vi på. Det här var liksom vår RPM. Precis. Men det finns faktiskt Det mest korrekta verkar mer vara det som standardisera inte utan all out. That's it. Försök mm. inte bromsa deltagarna med att du ska hålla ett visst. Det är väl en, det Verkar finnas få protokoll, men. However. Mm. Eh, de här kör mm. 30 sekunder. Du cyklar liksom fullt rulle på ganska lätt motstånd och sen så skickar du på en given watt. Så att du bara lägger på 400 watt och så ska du pusha all out 30 mm. sekunder. Eller Man skickar på en given vikt egentligen. Ja, baserar på dem och sen blir det en hög watt och sen så, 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 så dalar ju den. Precis vatten i arbetet, men precis. det i motståndet läggs ju på som en som, ett, som en vikt. Precis precis. Så att du ska bara pusha all out för 30 sekunder och så gjorde de det här då fyra gånger om med fyra minuters vila. Mm. Så det var ju 30 sekunder arbete, fyra, fyra, fyra minuter vila, 30 sekunder fyra minuter vila and so on mm. med eller utan musik. Eller med självvald musik eller med? Nej, med eller utan musik i en crossover som gjorde båda varianterna. Yep. Och det var väldigt intressant alltså. De som hade med musik, alltså eller när de hade med musik, ska vi säga. För som sagt, det var en Crossover, vilket gjorde att allihopa testade både med och utan. Mm. Så hade de högre peak power, alltså de startade väldigt högt. Och de hade även högre snittvatt, vilket kan vara en indikation på att de faktiskt hade högre, en högre start. Då blir ofta snittet högre. Men det som jag tyckte var väldigt intressant var att de landade ju alltid på samma slutvatt. Ja, på sista sista wingaten så var det ju samma hur som helst. Precis. Och trean var ju nästan samma, men de första tre mm. så att det var inte så att de brände inte ut sig så att de var sämre på sista Nej. utan de, var, de fick mer stimuli på intervall ett, intervall två, intervall tre på fjärde. Då kom verkligheten i kapp. Du kan bara lura hjärnan så mycket. Mm. Då var det helt enkelt så att de presterade lika bra båda grupper. Mm. Men på de tre första så har de en kapacitet att få ut högre kapacitet eller en kapacitet kapacitet att få ut mer effekt. Mm. Och det här, det är ju det här som var lite spännande då. Mm. För om du gör det här varje intervall, varje vecka, år in, år ut och du får, eh, vad hade de, nån peak power från 550 watt istället för 510 watt på första då. Precis. De, de kunde pusha ut de här sekunderna, kunde de kunde hålla i snitt då, om en 30 watt mer, Precis. eller 40 watt mer till och med. Mm. Det ger ju en del stimuli totalt mm. sett. Jo ja, men absolut. Men vad vi ska tänka på här är lite grann också att det här är Fyra stycken Wingate Så det är fyra stycken 30 sekunder det. Och även ifall jag verkligen vill hylla det här till skyarna för att det är coolt mm. Det är riktigt häftigt så är det Så är det bara 30 sekunder um, Och vad man skulle kunna jämföra detta med Så är det lite grann att du kan jämföra detta med att vara i gymmet, liksom du lyfter en två. Och Det är ett väldigt väldigt högt stimuler att lyfta en två i marklyft, två i knäböj, två i whatever egentligen Men hur många scenarier lyfter vi någonting över 30 sekunder och kan vila i fyra minuter? Hur många konditionsidrottsgrenar gör vi så? Nej nej det här är ju... Det gör vi egentligen inte så att, alltså jag, jag ska säga att alltså, det här är vad jag, vad jag skulle vilja komma till när det kommer till musik och de här Tuffa för det, det här är direkt kopplat till riktig maxprestation, Typ psyka upp deltagarna på ett sätt liksom. Sätta dem i ett state där de kan liksom få ut väldigt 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 mycket Sniffa Moniac Ja men lite så, alltså vad det här är Det här är liksom att se Vad är min tävlingskapacitet? Det här skulle jag säga, det här är tävlingsförberedande pass Mer än träningsstimulerande pass för träningstimulerande pass, då vill man också ha den här totala kontinuiteten och volymen på träningen många gånger. För, ja, vi kommer till det när vi kommer till nästa studie här nedanför, som ändå är mer intressant tycker jag. Den här är mer liksom att man, på tävling så presterar man, man alltid bättre än på träning. Man gör alltid Det det, det, eller de som inte gör det, det är de som Ja oh, alltså det skiter sig med någon förberedelse mentalt eller vad det mm. kan vara. Det finns ju alltid givetvis de som inte gör det men. Jo man har ju den här tävlingsnerver och och sånt som så skickar oh. på adrenalin som också gör att du är bättre. Så att, men alltså... kan man inte kontrollera det och få det i en, i en uh, kontrollerad manner så kan det ju definitivt vara så att man känner sig knäsvag istället. Mm. Fight, man flight inte, och man sitter och så. på toan liksom och nervös-spajsar när uh, oh. startskottet går. Det är inte en bra start för att göra PB. Nej, nej precis. Så man ska liksom ha en kontrollerad arousal. Man ska inte vara avslappnad, man ska inte vara stressad. Man ska vara liksom upprymd liksom. Och det är ju en jävla konstig metodik egentligen där. Men det läste mycket om i psykologin och det är intressant är det verkligen. Stressa men kontrollerat. Men det här med musik, alltså det är ju ganska väl undersökt. Jag läste någonstans i bakgrunden mm -hmm. på den här studien. Uh, music enhances performance and perceived enjoyment of sprint interval exercise. Yep. Uh, den ligger som fullt längder också, eller full text, Så man kan uh, skumma igenom hela. Ha, ha, ha. Men det finns väldigt mycket såna här. Många så här supermaximala och hög Typ som det här vi visar nu Wingate och sånt. Där du ligger långt över vad du egentligen ska kunna hålla på tävling eller på någon, annat, mm. någon annan situation än just ett par minuter. Mm, mm. Men det här är ju liksom verkligen all over the place. Uh, ska se jag kommer inte hitta den här på sekunden. Men vad var du tänkte på? Um, typ att de har använt ganska mycket såna här uh, musikstudier Ja tidigare. du menar att själva ba alltså alltså, fundamentet, antalet precis. studier som har studerat detta? Mm. Fundamentet är ganska starkt För mm. att det här fungerar väldigt väldigt väl för väldigt många Men mm. ja, det står längst upp där står Upp lite ja. Där! Det står det Evidence suggests that interval exercise training is potential studied for comparing this barrier of a recent Där! En, två, tre, fyra Ja det var några. Ah, det var inte just den jag letade efter. Ah, okay. men, eh, det var nog här. Eh, regulate arousal. Det var det vi pratade om här nu. Just eh, typ så här hur... Eh, det kan både lugna dig och höja dig. Alltså varför man har musik också i eh, yoga till exempel. Är mm, eh, för att det funkar även åt det hållet. Mm. Det behöver inte bara funka uppåt. Eh, reduced perceived exertion. Alltså hur jobbigt är det här? RPM. Improves motivation. But also enhances exercise performance. Och så kan det leda till en increased adherence To exercise Alltså du faktiskt, du fortsätter med det. Mm. För många får en väldigt positiv bild med att jag ska träna, jag ska få lyssna på skön musik, jag vill, jag vill lyssna på nästa podd till exempel. Att man kan ha, du får jättegärna ha prestera mera som din adherence grej. Det gör att du faktiskt går och tränar för nu måste jag ju lyssna på prestera med Alltså de bör ju göra ja, alltså, det tycker det jag Det är ju långpasspodd Ja det här är repetition is the mother of skill så mm -hmm. det, liksom. Alltså du bör ju lyssna på det här avsnittet i alla fall ett tiotal gånger liksom Annars, så, så, annars sitter det inte faktiskt. Jag, jag har lyssnat på det tio gånger när du hör det här Ja, ja, jag med ja. Mm. <laughs> Ja i alla fall det, det finns en bra underbyggt för att det här har en viss evidens mm. så att eh, vi springer vidare i artikeln tycker mm. jag. Ska vi göra det så innan vi... Jag har nämnt det här, det här lilla fina knorren på det här med intervallet. men först går vi in lite grann på musik och tempo mm. För det här är ju väldigt alltså har du, har, du, har du lyssnat på den här Spotify running? Den här eh, Tempo? Använder ja. du den? Mm, berätta. Jag har aldrig använt det, men jag förstår konceptet. Alltså, det är ju... Kommer du ihåg här kursen vi gick i högskolan? Hon som spinninginstruktören. Man skulle lära sig att lägga upp ett spinningpass och där bygger man ju passen baserat på låtar som har en viss BP, alltså en viss takt. Just det. Och då bygger du ju, alla typ spinningpass är byggda enligt musikens takt liksom. Nu kör vi intervaller, nu kör vi uppförsbacke, nu kör vi snabbt, nu kör vi långsamt, lugnt och då bygger man ju. Man bygger passet med grunden musik många gånger. Eller att man har en, så här ska det se ut och så hittar man musik som passar takten. Eh, och det samma är ju typ Spotify running, det är ju egentligen bara en Beats per minute. Eh, som man springer till. Typ du sätter din Beats per minute på men, 100 eller 90 kadens eller 180. Blev inte vi typ certifierade så på det här? Jo, spinninginstruktör. Jag skulle aldrig sätta mig själv som spinninginstruktör. Vi kommer till det återigen, vi kommer till det här. Alltså för att jag är så taktlös! Ja, jag med. Alltså det är helt kört. Det är helt underbart! Det finns här forskning där. på det med, don't you worry! Nej, alltså det är... Jag vet inte, jag... Min stackars sambo återigen liksom. Hon är fantastisk på dansgolvet. Jag, jag, är, jag är... Som en... Eh, ja, åh... Nej, ja, jag, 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 jag ska... Jag ska inte... Jag ska, jag ska stå och se cool ut! Vad den här studion i alla fall sa var att eh, det spelar ingen roll takten, alltså Nej, för de flesta, precis. utan tempot är inte det som avgör. utan Det ska vara musik du tycker om. En självvald precis. musik som du faktiskt uppskattar, mm. som du har valt, som du gillar att springa till och träna till. Mm. Det är bättre. Det är inte sämre att springa till Spotify running eller någon annan sån här typ BP fast takt låt. Nej. Men det är inte bättre heller. Nej. För de flesta. Min sambo Lotten, hon, hon presterar alltid mycket bättre när hon springer till Spotify running. Mm. För hon springer, sätter hon på en på 175 i kadens Hon håller det? Hon håller 775 Och så bara, idag ska jag springa 180 Så kommer hon hem, 180 Hon, alltså. spri hon springer på, på steget exakt så som kadensen, hon springer exakt till musiken Alltså det är läskigt och springer på. bara snabbare och snabbare ju högre Så här hon sätter 185 mm. att hon nytt rekord Det är så? Ja, så hon följer liksom Varje rekord där ju snabbare musik spelar ju så fortare springer hon mm. Tills hon inte orkar mer då, tills hon väggar Ja nej det finns ju alltid någon form av reglering där alltså. Ja men ändå väldigt intressant. Men jag kan det, jag är helt körd. Vad har du för gräns när du springer? 175 ungefär, 173. Hur pendlar det mellan långa? Distanspass, intervallfart? Distans typ 167 tror jag det hade på senaste. Intervaller 173 till 175 någonstans där. I det spannet. Du då? för att det du har, alltså, eller det, det ser snabbare ut faktiskt. Ja, undrar... Nej, nej, nej. Du min pulsklocka i alla fall. Nej, nej, nej. nej, nej, nej. Alltså, det, jag litar faktiskt mer på den för att jag har inte räknat dig liksom. Jag har bara nej. mer observerat dig när jag springer med dig. Jag ligger slaviskt, kan jag säga, nästan alltid på 100, mellan 175 och 178 typ på mina distanspass. Mm. Och är det intervallpass så ligger jag mellan 180 och 182, liksom. Inte många steg som skiljer faktiskt nästan oavsett tempo kör jag, kör jag 400 meter eller 800 meter intervaller så går jag väl ner, jag Går väl upp till hela vägen upp till 190 för till slut så... Uh, jag kan inte ta hur långa kliv som helst. Nej... Men mm, då är det inte... Alltså är det, är det all, allt, mellan, allt mellan precis på tröskel och hur långt som helst så håller jag kring 180 tempo faktiskt. Uh, oavsett musik. Uh, kan jag inte förändra faktiskt. Med klocka. Ja. Men nu kommer det. Nu kommer det. Nu ska vi prata så här. Är vi taktlösa vi män? Ja. ja, vi är taktlösa. Då går vi vidare. Enligt forskningen är vi det. Check! <laughs> Precis. Det finns ett visst vetenskaplig stöd för att kvinnor, om man tar kvinnor och män i alla de här grupperna, ja. alltså kvinnor får mer effekt utav... De är bättre på alla takten, mm. det här med typ som min sambo. 180 blir 180, 170 blir 170. Exakt. Mm. Så att jag under 70 kan det bli allt mellan 160 och 190. Alltså det, it doesn't work that way. Nej, precis. Uh, men här satte de, de tog 20 kvinnor och 15 män. Satte dem på tre stycken 12 minuters cooper -test i en studie. Uh, och sen veckade vilar mellan varje test. Och så alla gjorde alltihop. Väldigt så här randomiserat och uh, väldigt vackert crossover. Mm. Uh, och det var självvald musik. Inte självvald musik. Alltså... Och det här kan jag också säga direkt att. Eh, innan de här studierna så har, det finns det Vissa standardiseringssätt för att skatta din musik. Eh, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det finns med i de här studierna. Du typ du väljer. Du skattar bra eller dålig musik baserat på vad du tycker om dem eh, så att man, man då så väljer man ut ett antal låtar som är högt i eh, Arousal, de här hela personen mm. och så några då som är typ alla längst ner i arousal, det här är typ det sämsta personen jag vet. Det var inte självvald musik i det här fallet då. Eller så var det då tyst eh, Och så fick man ett, en spellista som baserades på hur man tyckte om musiken eh, Ja, det just det var det här med att alla Skattade jazz Som minst omtyckt musik att träna till alltså, alltså, okej, okay, jag, jag, jag har ju aldrig tränat jazz för all del, men jag tycker jazz kan vara rätt så mysigt men allihopa tyckte att Nat King's Coles Be Sam Mucho. Be Sam Muchu. Ja, alltså den skulle visst vara sämst, liksom. Så den är det måste ju vara hemskt att lyssna på den, helt klart vi låta lyssnarna lyssna någonting på den? Jag vet inte, alltså jag tror att vi ska nog låta dem och lyssna på den via podden. Vi ska nog inte försöka spela upp den med dina högtalare och sen så... Alltså det kommer in. in där och sen går runt ett Nej, äh, jag, jag tror att om det finns någon som är musiktekniker nu så ska man säga Nej, sätt inte på! Sätt på. <laughs> okej då, vi skippar den. Och, och så bara gött, de gjorde inte det. De, ja. de växte i mina öron. De fick i alla fall lyssna på det. samma <laughs> låt i 12 minuter. Ja. Samma låt, okej, okay, det kanske kan vara det som gjorde det. Ja. Ja. Vad blev resultatet här nu utan den här cooper -testerna. Kvinnorna presterade bättre med musik. Men, mm. no difference. No difference. Nej. nej. Men alla, alla kvinnor, presterade bättre i musiken. Spelade, inte en enda man. Spelade, spelade någon roll när de fick, fick någon musik som de faktiskt skattade? Ja, det var ju den de presterade bättre på. Den som de själva tyckte bäst om. Jo, men männen, spelade någon roll när de lyssnade på den musiken, de tyckte det var bättre? Vadå? Om? Alltså, om, om, om inte männen presterade bättre oavsett. Mm, nej. Nej, spelade, presterade de sämre på något sätt? Ah, var, det lika din, bra, var, det lika, var det lika bra och dåligt med Nat King Coles som den musiken som de faktiskt uppskattade jag tror faktiskt bäst? Jag faktiskt att alla presterade sämre med Nat King Coles. Inget ont om honom sådär. Ja men, men du har precis sagt att nu, nu gav vi honom en riktig känga alltså. Ja. Han bör ja. hålla sig ifrån löparspåret. Ja, det. Ska han, du ska inte lyssna på Nat King Cole helt enkelt. Uh, ja. Den får bli later on Ja jag kommer inte hitta, hitta en, nämligen till det för, för det här var det det här var lilla knorren egentligen att liksom Ska man psyka upp sig och liksom så här bara du tänker inte så mycket på teknik nödvändigtvis Då är det liksom upp en väldigt hög arousal Men ska man prestera Över längre intervaller kanske trösklar med lite halvkort vila Säg att du kör Åtta minuter med en minuts vila så du har inte egentligen mycket vila alls. Du har, vilan är bara för att du ska typ, Samla tankarna lite grann liksom. Är det här en bra dag och så vidare Um, då då presterar jag mycket sämre med musik. Um, för jag kan inte hålla fokuset. Typ. Jag behöver ha liksom, jag, behöver, jag behöver vara i mina egna tankar och kunna springa. Och mäta mina metrics. Liksom. Pulsen, farten, vinden. Ja, ha alla de där. Men är det liksom riktigt intensivt så, så um, det spelar det ingen roll med den här metricsen. För du ska bara lyfta på liksom. Du ska bara dra ett tungt marklyft. Vad har vi här nu? Där! Preferred Music och så vidare. Nej, det var typ såhär... Uh... Så vi men... Nej, det var plus minus noll-ish, men... Ja. Non-preferred 2.37, Preferred 2.35, mm. No-music 2.34. Alltså, bara för att ta ett siffra här liksom. Ja. Men nu märker att den distansen vi kom med, mm. utan musik eller vilken musik som helst. Här kommer vi till och med lite, lite längre med icke-uppskattad musik. 2.37. Han vill bara att det ska ta slut. Inte mot 2.35. <laughs> <laughs> ja vi, vi, vi män alltså. Nej, men, men. Kvinnor hade ju ganska signifikant skillnad på mot uh, preferred mm. gentemot Det var inte bara de som hade en skillnad. Ja, mot uh, non-preferred och uh, No-Music mm. mm. Så vi uh, män är uppenbarligen mer så här, ah, shit mm. the same. Jag gör min grej. Men sen finns det ju liksom väldiga, väldiga variationer mellan oss män. Absolut. Så ska vi inte säga att liksom, det finns kvinnliga män. Men, ne nej jag bara ja, det är manliga kompisar som kan dansa? Ja! Och det... det vet jag inte kan det är ju mer en än... Ah, jag kan det inte liksom. Nej och jag vet väldigt många som presterar väldigt väldigt bra Med musik och de bara om de behöver musik. Jag tror Andreas Lindén han springer väldigt mycket intervaller med musik Han är eh, Spelar en hel del gitarr också Bra musik alltså kan han ha bra det. och så har vi Mikael Ekvall ja. Han sa sen att springer du med musik kan du lyckas skita i att springa. Är du, det är liksom, är du, är du, du är oseriös. Du är oseriöst tränande. Har du musik i öronen här så kan du lyckas gå hem och lägga dig. Det <laughs> är mer hård sådär. Han är ju stenhård alltså. Men han är väldigt skön. Inte... Man, får, man, man, får, man kanske inte får säga att det är skönt. Men han har ju en... Han har ju en man vet var man har honom. Ja. Så kan man säga. Det här är rykten från Robin Lindgren. Som ja. tränar med honom. Ja, så att om du nu lyssnar på detta och så är det Robin du ska slå, inte oss. Vi är bara messengers. Ja. Bara messengers. Robin är en elak människa. Han skvallrar om, ja, om vad du säger på träningarna. Ja vi ska, vi ska ha massa, massa skvaller på dig här nu. Men alltså i procent och sånt här så finns det inga typ så här, oh, men du presterar Nej. så här mycket bättre med musik för det är väldigt varierande och det är också Det finns inte en musik utan det är ju din självvalda musik. Det du presterar till och som is the shit liksom. Mm, precis, precis. Även om det nu är kanske Nat King Coles bezza Mucho mm. Men det kanske är bra. Det kanske är lite grann klämma. liksom. Att liksom Inte säga liksom att du ska lyssna på musik. Men, men klämmen är liksom att det kan funka. Mm. Det kan verkligen funka. Finns och det finns som... det de inte med någon skillnad alls. Precis. Så. Men om det funkar så är det troligtvis den musiken som du uppskattar mer än någon specifik eh, Rytm i det hela. Sen att på, hos kvinnor att den här rytmen också kan korrelera med stegen oftare än vad det kanske kan hos män. Ja, men det, ja, det, är, väl, det är väl intressant information. Men eh, rätt upp och ner. Eh, musik är ett verktyg som så mycket annat som någonting att kallt hålla i händerna, som koffein, som eh, Ja, polaren jämte egentligen. Jag älskar att köra intervaller med någon, med en kompis. För att jag har, jag får en hävstång på mig själv. Alltså, det får jag med. Därför springer vi bredvid varandra. Ja, det, det, det springer helt olika hastighet för all del. Men det är det som är så bra. Liksom, löpande är jättebra på det sättet. 4 ja, inte... minuter är 4 minuter. Det är ja. samma för båda. Man har lika ont. Mm. Man har lika ont. Man har ont jämt varandra. Och, och om man skulle vika ner sig. Så, alltså, jag viker ju ner mig samtidigt som Tommy gör. Det är elakt om jag skulle göra det, helt enkelt. Ja. Och mitt pannben av typ eh, tun blad tunna bla, pannben det, det vill typ kan ner sig eller kanske alla pannben vill på Sista av intervallen efter ja, två minuter ja. Men så krigar man ju bara i två minuter för att Precis. Det är mycket lättare om någon är bredvid och krigar och ser minst lika sliten ut mm, mm, mm. För att han gör ju det! Ja. Han har, så, hur jävla dåliga dagar hade man själv kommit? <laughs> Precis! Äh? Jag vet inte vad sämre än honom! <laughs> jag hade ju faktiskt alltså, mitt pass i lördags var det Det var, det var nästan som jag, jag, jag berättade ner om det morse Mm. När jag eh, körde ett distanspass efter mina intervaller med Rami. Återigen, körde med Rami. Fantastisk eh, fighter som nu har blivit eh, biten av triathlon-viruset eh, Men efter det passet så satte jag mig på, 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 tempocykeln, eller på, på, på cykeln och, och körde ytterligare två timmar. Och jag var så tömd verkligen. Jag var så tömd. Så det var något så fruktansvärt. Eh, och alltså, den känslan som jag hade, jag hade bara stämt för att jag skulle köra i två timmar. jag skulle hålla en viss intensitet. Men jag var... Där hade jag behövt dig. Där hade jag behövt att ha någon med mig. Så Det var en, jätt, mm -hmm. det var en jättestor vinst Jag körde det passet. Jag ville avbryta redan efter 40 minuter. Men då, Det är också lite sådär stärkande att klara av det sen. Mm, oh ja! Att gå igenom det här. Att det här är döden men ändå gör det. Alltså, jag fick lite flashback från Sverigetampen liksom. Alltså, det var typ seriöst. Arvis, jag motvin 4 grader. Liksom. Jag hade så ont i röven. Alltså, det var Allting sög. Men sen så bara när jag löste det så var jag i en helt annan värld Så att det är liksom de här små grejerna är nyckelpass på olika sätt Inte kapacitet men ofta pannben som har olika funktion Jag drog fram en procentsiffra att kvinnor presterar 3,5% bättre med musik Ja, ah, Om de kör gopi-test om man kör Cooper test i 12 minuter, tre stycken. Mm, så om du är en kvinna, kör Cooper test och du gillar och du springer till musik du gillar så kommer du prestera 3,5% bättre. Ja, Och vi män, är, vi presterar nästan sämre. <laughs> ja det är bra. Du det var där? det. Ja, nästa vecka så har vi avsnitt 80 och det där, det är vi nästan upp i snittåldern för eh, oss svenskar. Vilket, vilket land har snittålder 80? Dödsfall, det måste finnas Dödsfall, snittålder, Sverige. Nej men det är typ 82 tror jag. Medellivslängd. Ja vi måste hitta Lisa, vart är... Det... Mäns medellivslängd för första gången över 80. Oj, 2013 Okej okay, då är vi över 80 här då. Ja men kvinnor, är... återigen, kolla här. Ni, ni lever ju 3,6 Kvinnor 6... 3,7 ja. Män 80,1 mm, 3,6 år äldre Eller längre än männen Men det här är väl också en sån här typ grej med att spädbarnsdödligheten också minskar och därför ökar mänsklighetens medellivslängd Ja så är det Det, den, det påverkas ju båda ändar. Just det, just, givetvis. Och vi mindre dödsfall, vi rädda mer än so så. So Tänk om det, inte, om det inte hade varit per, alltså, om, om man tar bort Child Infancy, alltså mm. uh, Child mortality, Hur slår det på snittet då? Ni fick en fråga. Kan man säga? Mm. Ja men alltså du är egentligen, alltså Lotta är ju som har valt dig för att liksom, vad är hon under dig i tre år? Sex. Sex år? Sex år mm. under dig? Det är jätteelakt. För att jag säger, sex år och hon, le, hon lever tre år längre. Ja. Hon, du tvingar henne att vara enka i bara såhär 9 år för skojs skull! Ja, ja. Och så är hebetika med så jag kommer ju förmodligen dö ännu tidigare. Nej ah, det, det är så ondskefullt! Hon ja, får skylla sig själv. Alltså <laughs> min släkt liksom, så här, vi har ingen hög eh, toppålder men Sissis släkt där som är 95 plus liksom. Det, hon var änka i 30 ja, år. Hon får skylla sig själv hon med. Ja, sig själv. Har du, du bäst? Har det bäst allihopa! Och... Så hörs vi på tisdag igen, då kan vi berätta vad vi ska spela om då men det säger vi inte. Nej, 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 för vi har ingen aning. <laughs> Vi har lite på att tanka, men vi får se vad det blir. Ja, har det gott! Vinka vinka åt folk! Vinka vink. Och vink.